Bilen svingar nu och det är cirka 100 meter till start. Vi har 50 meter kvar. Och där går starten till Ådalspriset. Snabb ut är 4 Citation som ser ut att gå mot ledningen. Närmast följer då invändigt 3 Amorami. Nu är vi ett andra spår. 4 Citation har tagit ledningen i kurvan. Får i rygg nummer 2 Count Go. Sen är det 3 Amorami. Sen har vi nummer 1 King One. Vi har sedan 5 Triton Sund. Ut i spåren är 7 Love Bite. Där är 10 favorit på väg till första 500. Citation leder loppet, kommer till 500 meter på 1.11,5. Det är alltså nummer 4 Citation som har täten. I rygg finns nummer 2 Count Go. 7 Love Bite utvändigt ledaren, andra utvändigt av 3 Amorami, sen följer på innerspår 1 King One med 5 Triton Sund snett utanför. Nästa häst är på innerspår som 4, 8 Bambino Banker, där är sen nummer 10 favorit avslutad, det gör nummer 6 Roger Hornline. Citation är ledningen, Ådalspriset 2008 på väg fram till första varvet. Och kilometertiden blev lite underkant, 1.14. 4 Citation har täten med nummer 7 Love Bite på utsidan. I andra spår sen nummer 3 Amorami, 5 Triton Sund i andra spår, 10 favorit och 6 Roger Hornline avslutar i andra spår. Vinnaren årets häst är nummer 2 Count Go, 1 King One, 3 invändigt. Sen följer nummer 10 favorit som 4 häst eller Bambino Banker är som är invändigt, den har 8. Sista bort är långsidan, fortfarande i ledningen nummer 4 Citation. 7 Love Bite är på utsidan, har väl släppt någon längd möjligen, kanske inte riktigt än. Vi har nummer 5 Triton Sund på gång i tredje spår, upp utvänt om 3 Amorami. I vinnarhållet är 2 Count Go, tredje invändet 1 King One. Så är det då nummer 4 Citation som har 350 meter kvar till mål. Han leder med i rygg 2 Count Go. I spåren är 5 Triton Sund. I den ryggen går 3 Amorami. Vinnarhålets häst är 2 Count Go. Det har Björn uppmärksammat. Han kommer in på upploppet med 4 Citation. Leder loppet för 5 Triton Sund som försöker att komma lite närmare. Citation eller Triton Sund? 4 eller 5? Det står kanske och väger. 5 Triton Sund är på utsidan. Citation försöker att svara. 5 eller 4? 4 eller 5? Vem vinner loppet? Det är stenhårt.